Det finns flera föreställningar om arternas uppkomst. Samtliga vilar på tanken om evolution. Skapelsetroende brukar lite slarvigt säga att de inte tror på evolution, men ofta åsyftas den vetenskapliga teorin om evolution genom naturligt urval. Så här kan arternas historia se ut enligt skapelsetroende. Vi har ett antal arter där mångfalden successivt ökar. Sen har vi ett gudomligt ingripande som dränker dessa, med undantag av några få exemplar av varje typ, som sedan, utrustade med tacksamhet mot Guds barmhärtighet, ansvarar för att sätta igång artbildningen igen. Detta kallar Catholic Answers för special or instantaneous creation. Teistisk evolution eller intelligent design bygger på tanken att arterna har ett gemensamt släktskap. Själva evolutionen liknar den vetenskapliga teorin, men drivkraften är en annan, nämligen Gud. Här sker utvecklingen enligt Guds plan, vilket Catholic Answers beskriver som developmental creation or theistic evolution. Michael Behe, en av upphovsmännen bakom intelligent design-teorin, menar att bevisen för gemensamt ursprung är så starkt att det inte kan förnekas, men menar också att det inte finns någon naturlig förklaring till mångfalden och att den måste förklaras med en övernaturlig agent utan att nämna just Gud. Den vetenskapliga förklaringen hänvisar till både gemensamt ursprung och en naturlig drivkraft bakom evolutionen, det naturliga urvalet. Catholic Answers kallar detta för atheistic evolution eftersom modellen inte innefattar något gudomligt ingripande. Här har vi alltså tre modeller, varav två är ovetenskapliga och en är vetenskaplig och gudafri. De två förstnämnda omfamnas av katolska kyrkan enligt Catholic Answers, men den tredje tillåts inte under några omständigheter. Är detta ett tecken på konflikter mellan tro och vetenskap? Nej, inte nödvändigtvis. Man kan tänka sig att evolution drivs av det naturliga urvalet och att Gud ligger bakom hela modellen, utan att göra några ingripanden överhuvudtaget. Då står inte skaparguden i konflikt med vetenskapen. Då är skaparguden verkligen bara en onödig hypotes som den troende kan addera till ekvationen. Denna gud måste ha uppfunnit det naturliga urvalet med människan i sin åtanke i det färdiga resultatet, för att sedan låta det spelas upp. Det finns något elegant i att förklara något med så få grundlösa hypoteser som möjligt, men nu står inte Gud i vägen. Och den tredje modellen blir möjlig att tro på för den som betraktar det som viktigt att ha med Gud i ekvationen. Även om drivkraften bakom evolutionen är naturlig kan man ändå tillskriva skapelsen till Gud. Men är vi beredda att tro på en Gud som verkligen inte ingriper? Den guden hör inte bön och sätter inte naturlagarna tillfälligt ur spel för att besvara bön. Den guden ingriper inte. Den guden är alltså lika aktiv idag som en icke-existerande gud är. Minsta lilla gudomliga ingripande, minsta lilla gudomliga agerande och minsta lilla gudomliga korrigering gör att vi har en konflikt med vetenskapen. De mirakel hör hemma i de två första modellerna, inte den vetenskapliga. En transcendent gud som inte ingriper är kompatibel med den vetenskapliga förklaringen och står bortom vår förmåga att detektera honom. Denna gud beter sig exakt som den gud jag tror på. Den icke-existerande guden som människan skapat till sin avbild.